Tenkte jeg sånn mindre stress i video på neisen nå. For den gamle var stresset på batteriet på det ut. Nå ser jeg sånn en Graham Brothers. Femtiotalsformare. Synd att man har förstört och rist här inne. In över ett fin hiss. Titta på korn. Det är kornet som organiserat. Här ser vi taket. Här ser det gagghjulen. Oj, här är taket. Vi ser ner till två önskar här. Här är motorbåtar. Bakgård. Bra. Vi låser just där. Kornet ska gå fram. Trean. Nu ser jag den väldigt liten. Lyssna. Kolla vad fint. Jag ska ta bilder på den här tänkte jag också. Så att... Här är kontakten. Fint. Nu ska vi ta bilder. That's it.